Hej! Ja, hej! Välkommen! Tack så mycket! Jag tänkte att du kan sitta här. Ja, borta. absolut. Vad är egentligen positiv och negativ frihet? Det är två olika sätt att sätta ord på det vi brukar tänka kring när vi säger att någon är fri eller ofri och behöver befrias. Och det var en professor i Oxford, Isaiah Berlin, som höll en föreläsning om det han kallar för positiv och negativ frihet 1958, som man brukar referera till. Och det han menar med negativ frihet, det är det enklaste. Då tänker man sig att frihet består av att det inte finns några hinder. Så den är alltså negativt definierad. Den är inte negativ som är dålig, utan helt enkelt definierad av frånvaron av något. Frånvaron av hinder eller tvång som håller mig tillbaka från att göra vad helst jag råkar vilja för stunden. Det är negativ frihet. Positiv frihet är lite krångligare. Då tänker man sig att det inte räcker med frånvaron av hinder, utan det måste också finnas något positivt definierat som jag gör. Nämligen att jag agerar i linje med min sanna, autonoma vilja, mitt mest medvetna jag. Så till exempel kan man tänka sig så här att, säg att man har bestämt sig en kväll för att inte dricka alkohol på en fest. Man kanske ska ta hand om ett barn eller jobba eller köra bil. Och så står man där och så blir man lite sugen och så tar man ett vinglas. Och då kanske det kommer en god vän och tar glaset ur handen på en och säger: men hörru du skulle ju inte dricka ikväll. Och då kan man ju säga att då inkräktar ju de på min negativa frihet. De tar bort det här jag hade velat göra just då. Så jag blir ju ofri negativt sett. Men man skulle kunna hävda att de samtidigt då befriar mig i den här positiva bemärkelsen. För de hjälper mig att agera då i linje med det jag egentligen vill. Att inte dricka just då. Och hur, ur ett samhällsperspektiv, varför är det viktigt att skilja mellan positiv och negativ frihet? Jo, men det är ju för att frihet är en så populär, nästan förförisk term. Så man kan ju få igenom nästan allt och få med sig folk på det politiskt om man säger att det handlar om befrielse, frihet, frigörelse. Och då kan det vara väldigt bra att som medborgare tänka lite kritiskt. Vilken typ av frihet är det handlar om här? Och ibland kan det då vara att en frihet byts mot en annan. Och om vi fortsätter då på alkoholexemplet. Då kan man ju se Systembolaget i Sverige som en statlig inkarnation av den där gode vännen som tar bort alkoholen ifrån en, i alla fall på söndagar då när vi inte kan handla alkohol. För att den tänker sig att i alla fall de som har problem med alkohol är hjälpta av det. Att deras sanna vilja på något sätt upprätthålls att inte dricka då. Av att de faktiskt inte kan göra det de vill för stunden. Så det är ju ett exempel på en inskränkning av vår negativa frihet. Att göra något vi kan råka vilja för stunden. För potentiellt vår positiva frihets skull. Och hur var det under covid-pandemin i Sverige? Ja, men det är lite spännande därför att vi tänker ju ofta i Sverige att vi har haft mer fokus på positiv frihet just än negativ frihet. Vi har ju rätt starka förbud mot droger. Om man till exempel jämför med Nederländerna där man också slår vakt om frihet mycket så är vi ju mycket mer restriktiva. Vi tillåter inte prostitution heller. Och det här har man resonerat om just i termer av att man försöker hjälpa folk att leva enligt sin faktiska genomtänkta autonoma vilja snarare än det man i stundens rus kan råka vilja. Men just under pandemin så tog ju Sverige en lite annan väg och slog vakt om just den negativa friheten i och med att vi inte låste ner samhället, att vi inte stängde ner. Och då plötsligt så talades det mycket om människors negativa frihet att just röra sig fritt, faktiskt att kunna gå ut utan att behöva ta hänsyn till olika utegångsförbud och också möjligheten att gå ut och gå på olika etablissemang och så. Samtidigt så har jag forskat kring attityder
till vår svenska coronastrategi. Och då är det faktiskt så att de som värdesätter frihet över trygghet, de är inte mer positiva till den. Och överlag om man tittar på vad folk värdesätter idag i Sverige, så är det så att tryggheten slår högre än friheten. Och man kan ju kanske säga att vi har en självbild då, som en slags frihetlig Pippi Långstrump, av att vara lite bångstyriga och göra som vi vill. Men kanske att vår sanna identitet lite mer i Sverige går mer mot duktiga och trygga Annika.